Ville! Välkommen tillbaka. Du ska säga kronprinsen. Va? Du ska säga kronprinsen till mig. Bite my tongue, bite my time. Så är för fan att det var dig jag kunde gå till! Om jag hade problem! The world is mine. Du sa att jag får plats i lika! Jag har försökt be om ursäkt av honom. Jag har gjort det. Jag har stått med den bara knän. Han försöker bara skämma ut mig varje jävla chans han får. Vad är hotet? Det är mitt ute i skogen. Just nu är det du själv. Sätt dig på kvar. Och jag tänker fan inte vara kronprins längre heller. Jag tycker inte bli klar. Och nu är det mitt ansvar också att skydda kungahuset. Tycker inte det är lite sent för det? Men vadå, menar du att han ska få klapp på axeln för att han har förstört mitt liv? Ner på knä. Ner på knä. Vem? Vem var det? Vem var det? Det är fortfarande jag som är kronprins. Inte du. Det var jag i videon som läckte förra tiden. Silence is my favorite sound. Watch me make a bow.